Jag har stigit upp varje morgon i hela mitt liv av ett enda skäl. För att jag vill göra världen till en bättre plats. Jag har tänt upp mörka rum. Jag har fått ljud att komma ut ur lådor. Jag har skapat bilder i svartvitt och färg. Det var jag som fick hjulen att rulla utan häst. Det var jag som tog skeppen från en kontinent till en annan och det var jag som hjälpte flygplanen att lyfta. Ibland har jag fått ta risker för att världen ska röra sig framåt. Det var ju jag som skickade ut den första människan i rymden, det var också jag som hittade på internet och tänkte att det skulle föra människorna närmare varandra. Idag stiger jag upp ännu tidigare på morgonen, för jag vet att jag står inför mitt livs största utmaningar, det är nu jag ska lösa världens behov av energi och det är nu jag ska ta hand om klimatfrågan. Jag vet inte hur, men jag vet att det kommer att gå. För det är ju mitt jobb.